Jättebra där. Då kan du flytta honom lite för din invändiga känsla. Och inte dra i invändiga typen, det måste vara mjuk. Du kan försöka rita lite lätt och se om du kommer bättre till att vara avslappnad. Okej. Mjuk hand, mjuk hand, mjuk hand. Du måste mjukna honom av. Inte falla forut. Hålla kroppen sådan. Ja. Wow. Jättebra. Okej. Då blir det skänkelvikning. Det var väl bra. Mjukna på invändiga handen. Och hålla dem jättestilla. Helt stilla hand. Helt stilla hand. Helt stilla hand. Sådan. Helt stilla hand. Bra. Der bliver formen som præsentation. Man kan sagtens være ride på ham, det er sikkert. Ja. Okay, du kan skifte volden til andre holdet.